Välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Idag är det dags för Chelsea vs Arsenal, det andra episoden nu, och ni gillade verkligen. för fan, jag hade någonting i halsen. Men i alla fall, ni gillade i alla fall episod 1, och jag tycker också var jävligt bra. Men dock så tycker jag det är lite tråkigt, för folk, några sa liksom, fan vad serien hade varit grym och inte hade varit riggat och så vidare. Men folk trodde att eftersom jag är Chelsea-fan så kommer jag skita i Perez i princip. Men det tycker jag, varför tycker man det? Jag skulle aldrig göra en serie där jag skulle rigga någonting. Speciellt inte någon vanlig Road to Glory typ. För det är sånt där som är kul att spela in liksom. Så det här är 100% legit. Jag vet inte varför man ska tro att det är riggat. Men vi ser på skärmen. Jag har suttit Perez som vänster forward. Bara för att vi vill ha en fullt i kemitestan på vänsterkanten. Vi har även fått in den första spelaren in i truppen. Och det är Peter Cech. Så vi sålde för, eller köpte för prick 5000 mynt. Och det var det vi fick köpa en spelare för i Perez lag. Och då är killens kommentar som vi ser på skärmen. Lite då och då som rustade upp det här kortet och ta in i laget alltså. Sedan så har vi Solas lag, det ser likadant ut förutom att vi har två styckna grymma spelare. Vi har alltså tagit in Kevin De Bruyne och Inform Zuma. Inte second Inform Zuma, bara för han hade vi inte råd med. Så här ser det ut, ni ser kommentaren på bilden också, att den här hade mycket mer upvotes, för det var fler som gav lite mer röster och gav mer krut på Solas lag, vilket jag tyckte var lite tråkigt. Men som ni ser på den första killens kommentar, han med Perez, så hade han först Sola och sen Perez där nere. Och det är så jag tycker att man ska skriva upp när man ska ta spelare, och sen den som är mest upvotes. Och det var den med Cech som hade mest upvotes till PRS lag. Men jag tycker att vi ska gå in i första matchen för den här episoden. Vi ska börja med Solas lag. Bara för, jag vet inte fan, det gick bäst fan förra episoden, så kör vi igång direkt. Det är alltså Division 5. Ska vi kika om vi kan göra några fler mål. Kom igen nu, Toyes ett sämre lag. Vad är det för lag? Det är ett Bundesliga lag med Aubameyang. Vi har Müller, Luis Gustavo, Gundogan, Naldo. Jävligt bra lag, det är även Vargas, tror han heter, högerytten, så det kommer bli tufft. Men vi har ändå fått två uppgraderingar med De Bruyne och Zuma. Jaja, snyggt, snyggt, snyggt. Vi har även Sola här, kom igen Sola, kom igen Sola, kom igen Sola, kom igen Sola, skjut! Nej, nej, Leno greppar. Till Sola, kom igen Sola, snor den här, kom igen, bra, bra, bra. Och så bara skjuter vi, hoho! Bra spel, vi har även De Bruyne. Fram till Sola, som kan inte, vad fan är det för avslut? Vi har De Bruyne till en viss Watmore. Watmore. Har vi Sola. Sola! Nej! Vik upp och skjut med höger! Jag har så jävla press med att få din bolljäveln. Aj, den måste rumma för halvtid. Det står fortfarande 0-0. Det är helt sjukt. Jag har fyra skott. Han också fyra. Men han har inte alls haft lika giftiga avslut som jag har haft. Det är sjukt att det är 0-0. Men let's go. Jag vill att Sola ska göra ett mål. Det är Vargas. Det är Vargas. Det är så jävla tomt här bak. Men vi har Kurt Zuma. Nyförvärvet. Som, vad fan. Wow! Vilken pass. Kom igen Sola, det här är ditt läge, det är ditt läge, det är ditt läge. Sola, Gianfranco Sola. Sola, skjut! Nej, men vad fan! Där har vi Sola. Nu då! Ja, han sätter den 64 minuten. Efter så många försök i den här matchen så sätter han en liten långskott. Fan vad bra, det kan även ha varit en De Bruyne assist om jag inte minns fel. Men yes, 1-0. Bra. Vilken pass till Watmore. Watmore skjuter och det är Leno med räddning på räddning på räddning. Aj, domen bra sa, vi hade precis det här läget med Sola, kunde lika gärna stå 2-0 där. Men ändå nöjd, det är en vinst, det är Sola mankassa, det är inte alltid så jävla lätt när vi har ett bronslag med 2-3 guldspelare om man räknar med Sola. Men 1-0 alltså, 1-0 är riktigt giftigt, det är De Bruyne vid man efter match. För jag tror han fick ingen assist, det fick han inte, men Sola, ett mål, jävligt nice. Nu kör vi alltså med Solas lag, så let's go. Vi har Cech i kasten, den kanske kommer hjälpa oss. Eller så kommer Cech vara som jag använde Record Breaker Cech för inte så länge sedan. Men yes, vi går in i den andra matchen för episoden och Perez första match. Jag tror jag sa att nu kör vi med Solas lag, jag menar vi kör vi Perez lag här i början, men nu kör vi. Andra motstånd för dagen, vad har du för lag? Vad har du för lag? Ett 100 kemi, det är ett La Liga lag med Jackson Martinez, Konoplyanka, Feghouli, Rakitic. Jävligt bra lag. Härligt, kom igen nu Perez, kom igen. Du är bakom hela backlinjen. Kom igen, kom igen, vi skjuter. Fan, jag skjuter något annat där. Fan, bra här Perez, fuck off Perez. Perez, Perez, ja vi har tur, vi har tur. 1-0, Perez i 23 minuten. Härligt, härligt. Bra där, bra där, bra där, skjut. Och bronsstriker, nå fan. Kryssribban. Och wow. Perez har inte de bästa frisparkarna, vi ska nog se om vi kan göra någonting. Perez, kom igen nu, kom igen. Oh, lite hårdare bara. Där då man måste ha för halvtidledning med 1-0. Lite turligt mål, men vi ser att jag har större del av matchen. Vi kunde haft något till mål, kanske vi satt den där frisparken eller så. Men 1-0 med Perez, det känns alltid lika skönt.
Nej, för fan vilken boll han lägger, vilket försvar! Zubar! Vilken jävla back alltså! Aj, ohohoho, stolpe ut från snubben! Kom, vad händer? Vad gör snubben? Skjut! Ja, vilket jävla avslut, 2-0! Efter den Elvis drog som fan i press kom han loss och bombar upp han rakt i krysset. 2-0. Här då, jag har bollen redan på mitt plan. Robert Perez, vad händer? Du, vi har den, vi skjuter. Och det är 3-0, han hade bollen på mitt plan. Vi har lite flyt, men det är Perez med hattrick. Han gör hattrick i den här episoden, medan Sola inte har gjort det ännu, kanske gör det nästa match. Där måste domarna av, vi vinner med 3-0. Perez med en grym jävla insats. Men check däremot, han såg jag inte så jättemycket av det. Kanske bara för att vi ledde med 3-0, eller vann matchen med 3-0. Killen mot inte var den bästa. Men som sagt, Perez med ett hattrick, jag förmodar att han blev man efter match. Så kan jag även ta och kika på det. Skönt att han börjar gjort mål nu. Han blir man efter match med 9,4. 3 mål, ingen assist. Så det är jävligt nice, Vi har alltså gått in och kört med Solas lag, det är med De Bruyne och Zuma. Som ni vet, vi kommer upp mot det här serialaget med TVs på topp. Riktigt giftigt, men det är trebackslinjen som jag kanske ska ta nytta ut av. Så yes, det är sista matchen med Sola i episoden. Så kom igen Sola, kan vi göra något mer än bara ett mål? Bra, Pearson, fram till Sola. Sola, skjut. Jaha, vad turligt. Men det är 1-0, yes. Den här killen jag mötte är riktigt bra, men Sola är så jävla giftig. Återigen bara, Sola gör 2-0. Sola med sitt tredje mål för episoden, han är on fire. Det var inte länge sedan vi gjorde första mål i den här matchen. Och Sola gör det riktigt, riktigt snyggt. Ja men De Bruyne, vad fan gör du? Varför springer du in igen för? Vad fan? Nej, det där skapades för att De Bruyne fucking sprang in i spelaren som hade bollen, vad fan. Där måste domarna av för halvtid, vi ledde med 2-1 under precis mål innan halvtid. Jag ser att det är 3 skott, han har 4 men jag har 2 mål och även 57% bollinnehav. Det stämmer riktigt bra för jag har mycket boll, det har han kontrar mest. Och jag har lite svårt att komma till avslut för jag har som sagt bronsspelare runt omkring Sola. Men nu kör vi andra halvlek, let's go. Bra, Moha, fram till Sola. Sola gör mål, nej. Sola, vad gör du? Lukas, panga på, Lukas. De Bruyne, oj. Nej, oj, stolpen. För fan, inte över. Oh. Bort med den, nej. Men målvakt, vad gör du? Vad gör du alltså? För fan, bort med den. Alltså, vad håller du på med? Bra Sola, 90:e minuten, nej, nej, straffdomar, vad fan, 90:e minuten, skämtar du med mig? Nej, han blåser precis, det blir 2-2, det som är förlust för mig, för jag hade 2-0 i ledning, han gör 2-2, jag skulle haft straff eller gjort mål där, det är precis i slutet. Men jag är ändå rätt nöjd, eftersom Sola gjorde en av de här två stycken målen. Så det var väl ändå rätt så bra. Sola blir inte med efter matchen, han är en rating ifrån. Det är Pearson som blir det, för han fick 2 styckna assister. Och ja, vi går in i sista matchen med Perez och ser om han kan ta hem en seger i Division 5. Sista motstånd för episoden var för lag. Du har en BPL-lag med 5-backslinje. Det är alltså Depay, Remy, Shaqiri, jävligt snabba spelare. Så kom in i Perez, kan du vara jävligt bra och prestera riktigt, riktigt grym. Perez, gör finesshot. Perez gör 1-0 efter bara 6 minuter. Han är on fire den här episoden, jävlar. Det där var riktigt snyggt avslut. Bra. Strikern, hallå straffdomaren. Men vi har bollen, men what the fuck händer? Vad händer? Alltså, what? Bra, what more? Pangar i 2-0. Badinga, skönt med 2-0. Perez är dock inte inblandad med what more. Var ganska bra det här laget. Är det en rage quit efter 44 minuter? Är det det? Där har vi rage quit, första rage quiten för episoden. Och det var i sista matchen. Vi ser att Perez och Paul har 7,9. Jag kommer ge Perez den där man of the matchen faktiskt för hans enda mål. Så yes, vi tar och kikar hur det ligger till efter den här episoden med vilka spelare vi kommer kunna ta in i lagen. Så om vi börjar med Sola, så spelade alltså han 2 matcher i den här episoden, som det är det vi tar och gör. Sola gjorde alltså 3 mål i matchen, alltså 4 matcher spelade med 8 styckna mål totalt. Han har presterat riktigt, riktigt bra. Så med hans 3 mål i den här episoden så kommer vi kunna ta in
en spelare till laget som är värd mellan 15 till 25 000 mynt. Så ni får gärna skriva det ner i kommentarerna. Om ni ser någon schysst kommentar med någon schysst spelare, så tryck på tummen upp på den kommentaren. Och hos Pires så var det riktigt, riktigt vast från han den här gången. På hans två matcher så lyckades Pires göra 4 styckna mål. Det är också riktigt bra. Han blev efter man of the match 2 gånger. Men med 4 mål i den här episoden så får vi en valfri spelare mellan 25 till 50 000 mynt. Så som ni såg på den första kommentaren idag som kom in på videon med Pires när vi tog in check, så vill jag att jag skriver likadant med Sola där uppe och Pires där nere med det alternativet. Och som sagt, om ni ser någon schysst kommentar så tryck på tummen upp på den. Så hoppas ni gillar den här videon, tryck på like-knappen så vi vet att ni vill se mer Chelsea vs Arsenal. Och imorgon kommer Taco Race ut, för den serien är inte över än. Så yes boys, ni får ha det så bra, så hörs vi sen. Hej!